Kan du berätta vad det är som har hänt här idag? Ja, det som har hänt. Vi har en tillståndsgiven demonstration och den började ju klockan 12 då, enligt plan. Och den håller ju på då i södra delen av Kungsträdgården. Sen har vi då ett några motdemonstranter som också får framföra sitt budskap, ja, men på behörigt avstånd. Ja, precis. Hur långt är det mellan de här två grupperna skulle du uppskatta? Ja, skulle tippa runt 100 meter. Ja. Och hur många motdemonstranter är det som har samlats? Jag brukar aldrig räkna. Och har ni omhändertagit några personer idag? Ja, så vitt jag vet så är en person omhändertagen eller gripen, det vet jag inte i nuläget. Varför? Jag har ingen uppfattning. Vad heter det? Jag vet inte varför. Har det varit lugnt annars? Ja, tycker det har varit hanterbart. Och hur jobbar ni nu? Ja, vi ska se till så att man kan genomföra den tillståndsgivna demonstrationen.